Kristoffer Nordfeldt, det blev officiellt här för ett tag sedan att du har förlängt ditt kontrakt med AIK. Först och främst, hur känns det? Nej, fantastiskt bra. Det känns som att sen jag kom in i somras så har jag blivit väldigt välkomnad i AIK-familjen och väldigt glad över att vi kunde hitta en lösning. Vad var det som fick dig att till slut ta det här beslutet? Nej, men det handlar väl mycket om hur hösten blev också, att vi var med och fightades hela vägen in och sen socialt utanför att få vara hemma i Stockholm igen är definitivt ett stort plus. Det här kontraktet sträcker sig över 2025. Hur viktigt känner du för egen del att det är så pass långt som det ändå är? Nej, men det var någonting som vi diskuterade under tiden, att jag ville känna att om vi ska göra det här långsiktigt så får det förhoppningsvis bli min sista klubb också. Som du är inne på så kom du in under sommaren förra året och fick spela mycket. Vad känner du om din egen säsong förra året? Nej, men det kändes bra över det hela. Jag drogs med en ljumskada som jag spelade kanske lite för länge innan den gav upp helt. Men utöver det så tycker jag det kändes bra. Något mindre bra och sen gör man misstag som målvakt så kommer alltid synas. Så att, det är en del av fotbollen. Det var premiärträningen på Skytteholm för några dagar sedan och nu är ni tillbaka på Karlberg för träning. Har du hållit igång något under ledigheten? Ja, försökt så gott det går. Får försöka vara lite försiktig nu med coviden som sprids i en rasande fart. Så att, försökt så gott det går. Om vi kikar in på 2022, vad har du för förväntningar på AIK? Nej, men vi är en stor klubb. Vi ska vara med och fightas för att vinna, så är det.